Hej och välkomna! Ny film, nytt äventyr! Nu börjar teaterhösten 2023 och den för oss börjar med Moulin Rouge. Så häng med på lite vingmel och så röd matta. Ja. Om jag säger Paris, vad tänker du då? Ett underbart liv, 1977-78, Lido, på Champs-Élysées. Det var underbart. Ärligt, tack. Om jag säger Paris, vad tänker du då? Åh, då tänker jag på mig själv höggravid uppe i Eiffeltornet med höjdskräck och värme och hur jag sen svimmar när jag faktiskt kommer ner på marken igen med min dotters pappa. Vi var där, det var otroligt romantiskt och det här är alltså 1990 på sommaren. Det låter lite traumatiskt mer än romantiskt. Nej, det var superromantiskt. Vi var nere i Provence först och sen åkte vi upp till Paris och hade 4-5 dagar där. Jag ville bara dramatisera det lite. Så okay. Att, ja. Men det var fantastiska dagar i Paris. Och det var första gången jag var där. Sen har jag återvänt några gånger. Men min favorithuvudstad är ju London. Okay. Så det är det där. Men det är inte dit vi ska ikväll. Nej, det är inte dit vi ska ikväll. Men jag tycker väldigt mycket om Paris de gånger jag har varit där. Härligt. Om jag säger Paris till dig, vad tänker du då? Oh. Då tänker jag 90-tal. Tidigt 90-tal. Då åkte jag till Paris varje, på alla pret-à-porter-visningar, både vår och höst. Och min bästa kompis Emma Sjöberg, numera Wiklund, gick ju på alla de där visningarna och smugglade in mig på alla de stora visningarna, på Chanel-visningarna och Mugler-visningar och träffar alla supermodeller och alla läckra kläder. Ja, det var fantastiskt. Så det är Paris för dig? Så att åt hamburgare med Linda Evangelista och sådana där grejer. Stackars dig! Ja. Det kunde man ju säga till. Härligt! Ja, det är din modestad. Älskar Paris. Maten, Hotel Kost som jag alltid bor på. Jag pratar franska så att jag trivs där liksom. Härligt, ja. Tack. Tack själv. Om jag säger Paris till dig, ja. Vad säger du då? Moulin Rouge. Ja, vad tänker du då? Du kan inte tänka Moulin Rouge sådär. Nähä, förlåt, jag tror det var det du ville ha. Nej men alltså jag älskar ju Paris. Jag tillbringade en vecka i Paris i våras och bara satt och skrev på min nya bok. Och det är det bästa jag vet. Det är roligt att jag pratar ju knappt franska alls. Så att jag är ju alltid liksom utanför när jag är där. Och jag tror att det är ett väldigt bra sätt att möta Paris på. Att de inte begriper dig och du begriper inte dem. Nej, för då får man ha kvar så här glamouren av att alla bara säger kärleksfulla saker hela tiden. Härligt, tack! Champagne, glamour, kaffe, mode, cappuccino, ja. Ja,
kärlek. Såklart det är kärlek. Nästan fast som det. Ja. Men man kanske behöver allt det där andra innan kärleken spirar. Antingen kärleken till staden eller till en fin person. Agenturen i Paris, så tittar de på mig och bara, du är inte så lång och du alltså, för bilderna jag hade skickat var så jäkla snygga, alltså. Svartvita, men de såg ju som live-versionen, de blev inte alls imponerade, så att jag fick inte gå den. Ja, så var det. Det var min modellkarriär, den var typ 10 minuter och det är jag tacksam för. Men då det är det jag tänker på när du säger Paris. Lite snuppet. Nej, men jag åkte hem, jag ville inte vara där. Det var inte min grej, kände jag. Då tyckte jag var ful. Eller du åkte hem och sjöng istället. Jag åkte hem och sjöng och det gick ju bra. Ganska. Ja, så att det är tacksam för. Tack så mycket. Om jag säger Paris, vad tänker du då? Amoulin Rouge förstås. Förstås. Nej, vad skulle jag annars tänka på? Eller hur? Ja, mat också, cigaretter, baguetter och så Mosett-dragspel tänker jag också på naturligtvis. Varför? Har du inte tagit dina piller? Nej, har du tagit, för jag undrar vart de är? Ja, och jag tänkte nu har rabban varit framme igen. Hej, är det bra? Hej, hej. Fan, vad trevligt. Och så var noga med pillren, jag sagt. Vi har pratat om detta förr. Hej, hej. Absolut, jättebra, syns vi i pausen. Henke tar hand om dig. Henke tar hand om dig. Och förlåt, men var det bara det? Ja, det var bara det. Jaha, ha en kul kväll. Vi börjar snart föreställningen, så nu får vi inte filma mer. Men vi återkommer med upplådande efteråt.
Ja, nu har vi sett Moulin Rouge. Jag säger bara som fransmän, magnifique. Det är min franska. Ja, så det är alla man pratar med just nu är liksom att här, vi har fått käftsmällar allihop. Ja, jag jämförde precis med som när vi åkte i Norge. Varje sväng så här, åh vad fint. Och man blir liksom, man blir trött i ögonen. Här blir man trött i huvudet för att det är så mycket bra musik som man bara boxades, alltså översköljdes med. Ja, det var sjukt bra. Precis. Så här många brukar inte stanna kvar efteråt. Nej. Det är liksom, alla är lite sådär. Så nu ska vi hem och skriva. Ja, det är inte så svårt. Jo, det svåra är att våran skala går bara till 5. Nu avslöjade du jättemycket, men ja, precis. Det skulle behövas några stjärnor till på våran skala. Ja, nej, det var helt, helt underbart. Vi säger bara en och vilken ensamlet. Fred! Nej. Alltså, åh, den rösten. Jag säger bara han som hoppade in 2 timmar innan. Ja, det var ju alltså så att Alexander som har en av huvudrollerna, han råkade ut för en trafikolycka. Ja, cykelolycka. 2 timmar innan. Ja, 2 timmar innan premiär. Och då fick, som jag inte kommer ihåg vad han heter nu, jag ber så hemskt mycket om ursäkt, hoppa in. Och gjorde ett sånt otroligt. Ja. Alltså det var. Han drog ner den största tackapplåden för kvällen. Både från publiken och sin egen ensemble. Ja. Alltså så proffsigt. Ja. Att bara kunna hoppa in sådär. Visst, de ska kunna det. Ja. Men och göra men det. Men de har kastat sådana proffser. Ja. Han är några av Sveriges just nu bästa röster. Ja. Så är det. Så löp och köp. Ja. Så tack för att ni tittat, så ses vi snart med en ny film. Hej då! Thank you.